vi köra igen? Nej, det är ute. Men hallå, hur gick det på biologiprovet då? Jag fick A. Jävlar, snyggt. Men vadå, det var skitenkelt. Så jag tyckte det var ganska svårt. Alltså, jag tror jag klarade det ändå, men... Ja. Ja, du då? Jag failade, men... Alltså, du är fan tragisk. Va? Vad ser du så för? Men A... Om jag har någon att prata med ska man alltid gå till Malik. Men alltså, käften! Så vad fan är du inte fattar? Snälla, jag driver bara lite. Alltså, lär dig att skämta. Alltså, ingen här skrattar ju åt dina jävla skämt. Chilla, så jag driver ju bara. Jag driver med han förut. Han brydde sig inte, eller hur? Jag tycker inte det är så kul när du alltid håller på och sånt. Ja, jag skiter i det. Vi fortsätter. Nej, jag får fan inte vara med dig.